Har ju rymdfärger små mod. Men de behöver ju ett jordklot att flyga runt på. Och nu gör vi ett jordklot här då. Försöker att ett tag och stort i där för veckan. Så. Och då ska vi se. Då har vi en rymdfärja som åker runt på den va. Så man kan få en in i den också. Det är halvt om halvt. Har vi en till. Och en till. Många rymdfärger som åker runt. Och nu kommer utmaningen. Ska man klara av att få allt där i munnen då? Finns bara ett sätt att stoppa dem. I munnen.